som heter Öst, fast de kommer ifrån väst. Närmare bestämt Göteborg. Och ska man vara riktigt göteborgsk, ja, då ska man säga att det vi nu ska få titta på är en riktig bonusfilm. Den 29 augusti 1953 fick Göteborg en ny invånare, Hans Valdemar Öst. Egentligen hade han tänkt bli fotbollsstjärna, som en viss Agnes Simonsson. Men han hade andra idoler också, som fyra lite äldre lirare från Liverpool. Och de här killarna från Kalifornien. Till slut tog musiken över helt och 1972 bildades Bonus. Hans jobbade på bensinmack och rensade fisk. Men 1979 började Bonus turnera på heltid. 1988 gjorde de en skiva med helt egna låtar. Knappast några bagateller, för Aftonbladet utsåg den till årets dansbandsskiva. Strax därefter fick de in sin första låt på Svensktoppen. Närmare 40 år efter starten har nästan 30 medlemmar kommit och gått. Men Hans Öst är fortfarande med. Han har fått uppleva det mesta, men ikväll kommer en riktig bonus. Förbered er för en bugg! På scen står Bonus! Att känner mig så här. Bara din, ska du veta. Bara, bara din. Margareta står där vid din dörr, kär som aldrig förr. Men vågar inte ringa. Pulsarna de bränner så heta. Känner du som jag, Margareta? Blickarna du gav, gav du dem som svar? Eller ej. Ingen vet det jag vet, en hemlighet. Någon som jag tycker om har gjort mig het. Kan inte hjälpa att du känner det så här. Jag vill vara din, ska du veta. Som aldrig förr. Vågar inte ringa. Pulsarna de bränner så heta. Känner du som jag, Margareta? Blickarna du gav, gav du dem som svar? Eller ej. Ska du aldrig någonsin få veta att jag gillar dig, Margareta? Står där vid din dörr, kär som aldrig förr. Vågar inte ringa. Pulsarna de bränner så heta. Känner du som jag, Margareta? Ingen annan vet om min hemlighet mer än jag. Ingen annan vet om min hemlighet mer än jag. Bra! Bonus var det! Bonus med, kändes lite som en korsning mellan Sten och Stanley och Beach Boys. Där, juryn. Det finns så många här som älskar er. Jag fattar absolut varför. Det finns inget band i hela branschen som har lika bra stämsång som er. Ni är jättekända för det. Verkligen top of the line. Och det är ett nöje att jobba med er. Det är ett nöje att lyssna på er. Och först och mest viktigt, det är ett nöje att dansa till er. Jag är så kär. Tack så mycket. Jag har alltid tyckt om Bonus och jag har ju faktiskt till och med vikarierat med Bonus. Men jag ska försöka hålla mig saklig här. Körinsatserna, det är ju ert signum och det här låter fantastiskt bra. Det är toppen. Ni kanske har valt den tråkigaste låten i mannaminne, men ni fick med hela... Vänta lite här nu, vänta lite här nu. Men ni fick med hela publiken. Så ska en slipsten dras. Ja.
Om jag har firmafest med mitt lilla företag som bara består av mig, så tar jag inte fram en margarita. Jag lyssnar på Margareta, ringer upp fröken ur och då har vi trevligt tillsammans till er version. Mycket bättre än originalet. Jag blir jättedanssugen. Vi ses om en stund. Oh, tack så mycket. Bra där, Bonus. Bra där. Välkomna till Dansbandskampen. Och ni vet ju vad som gäller nu då. Ja, vid det här laget. Vill ni att Bonus ska få spela en annan eller en andra låt rättare sagt? Då vill jag att ni ringer 099 220 03 eller 099 320 03. Bonus, tänkte ni vara på säkra sidan och har redan gjort egna guldstjärnor eller? Oj, tolkar du det så? Hade du inte tänkt på det? Nej, det tänkte jag inte på. Men den är fin. Ja, var jättefin. Tack så mycket. Tack. Du, har så varit på scen? Ja, vad grymt. Jag tror det var det roligaste jag har gjort. Var det det? Ja. Var det bra? Möjligtvis mina tre barn då. Du, jag vet att ni brukar ju faktiskt ibland vara nakna på scen också. Ja, vi var det ett tag. Det var så. Och körde lite trick med Magnus Karlsson där ute i juryn. Ja, vi spelade någon stopp med Barbados en gång och då tänkte vi att idag måste vi bara göra det med Magnus här. Och han tog det jättebra och tyckte det var kul, tror jag, vi får fråga honom sen. Alltså, han klädde inte av sig själv då, eller? Vad sa du? Han klädde inte av sig själv då. Han gjorde inte det, nej. Nej, det var synd. Då undrar jag så här, om Bonus går till final, får vi en nakenchock då? Ja, ja, det är klart. Men rösta då. Jag vill vara din, ska du veta. Bara vara din, Margareta. Står här vid din dörr, kär som aldrig förr. Vågar inte ringa. Pulsarna de bränner så heta. Känner du som jag? Ja, här står jag alltså och kramar mig själv. Så, hej, ja, man blir lite sådär carried away som det heter på engelska, ungefär bortförd på svenska. Har ni det trevligt? Mycket trevligt. Vad heter du? Pontus. Pontus, det är inte ditt fel. Vad heter du?